Hej, det här är Göran Lindgren. Nu ska jag prata lite grann om hur man gör filmer och vad man kan ha för sorts filmer på sin webbplats. Film kan ju vara alldeles vanliga filmer, alltså rörliga bilder där människor rör sig eller vyer utav någonting. Det kan då till exempel vara egna videofilmer som man har filmat själv. Det är ganska lätt att göra videofilmer. Det finns ju mycket. De flesta har några sorts apparater som man kan använda för det. Till exempel en mobiltelefon. Moderna mobiltelefoner är ofta alldeles utmärkta för att göra små korta filmer. Vissa surfplattor, till exempel en iPad. Och en del har fortfarande separata videokameror som man naturligtvis kan använda för det här. Det som man ska tänka på när man filmar är framförallt att man går nära, åtminstone om man ska ha människor med i bilden så att de syns inte. Det är små avståndsbilder är inte så intressanta då. Om man filmar människor så måste man fråga innan så att de verkligen är medvetna om att de blir filmade och om man tänker lägga ut det här på nätet att de inte har något emot detta. Och man bör helst ha stöd för kameran. Särskilt om det är en liten lätt mobiltelefon så kan man, klarar man inte av att stå och hålla den i handen så att den inte rör sig. Utan då måste man på något sätt ha stöd. Helst så kan man ju om man har tillgång till ett stativ, annars kan man åtminstone luta sig med något fast föremål. Film behöver inte nödvändigtvis vara rörliga bilder, det är människor som rör sig. Det kan ju vara en bildserie med synkroniserat ljud. Som till exempel det här då, en poddföreläsning som jag kallar det. Och man bör, framförallt så bör man kanske tänka på, man får aldrig använda andras filmer utan att ha ett skriftligt tillstånd om man lägger ut dem på nätet. Då kan man råka i alla möjliga svårigheter. Det här har jag gjort som en Creative Commons-film, vilket innebär att du får sprida den här om du vill, men i så fall måste du tala om att jag har gjort den. Tack och hej!